Andra tränarsegern ikväll till stall Johan Untersteiner, men nu är det Vilma Karlsson som fixar den, för hon sitter i sulken bakom Power Håleryd och vinner det här loppet i Summer Meeting Talents, sponsored by Melander Stable. Vilma Karlsson! Ska du hålla den? Jo, bra. Grattis! Tack så mycket. Bra! Ja, det blev helt perfekt, så det var jättekul. Ja, du avgjorde liksom direkt, där kändes det som. Ja, det är klart man vill inte släppa ryggledaren för snabbt där, men han gick undan säkert. Nej, du hade koll på Axel där bakom. Ja, kanske. Precis. Ja, vad säger du om hästen? Ja, jättetrevlig. Gjorde allt vad jag ville och sprang ner så till honom. Jättesnabb från början. Vet du, liksom. Ja, ja, det blev väldigt enkelt i starten där, så att, det blev som man hade planerat. Det går bra nu. Ja, det har eller, gått lite, eller lite sådär, kanske. Lite seg tycker jag nu i år, men kanske att det släpper snart. Nu är du ju i en final där du faktiskt har möjlighet att få komma till USA, till Marcus Melander Stable. Det är väl någonting att försöka vinna uppe på Åby där, eller hur? Ja, jag har varit en gång redan faktiskt. Mm, precis. Men det var väldigt... Ja, men det kan man göra igen, eller? Ja, precis. Ja. Grattis till det här. Och lycka till i finalen på Åby, Vilma. Tack så mycket. Vilma Karlsson som vinner tillsammans med Power Håleryd. Det är Johan Untersteiner som tränar.